Som stinker. Det stinker värre än din morsa fick, Stevie. Mannen, sluta. Du vet att hon skäms över det där. Ja, jag skäms över henne också. Alltså, jag tror inte det här är Matilda har en stek. Bla, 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 bla. Kom med till Kiami. Låt mästaren arbeta. Ända sedan jag var 5 år, 7 månader och 6 dagar gammal har jag velat vara en gangster. Detta är mitt gäng. Den i mitten är jag, Dr.Babocaur. Den till vänster om mig är Skinny Stevie, den till höger är Fit Stevie. De är inte släkt, så att hon undrar. Tillsammans bildar vi gänget gubbar. Vi är kända för att vara det farligaste gänget i hela Rankebo, en by med 30 invånare. Efter att min far slog mig, blev jag ärrad för livet. Efter en dag valde jag att jag inte längre skulle följa några lagar. Men i hemlighet vill jag lämna detta liv. Dock, det är inte möjligt. Och det tar oss till nu. Goa gubbar har fått en order från Farbror Junior att göra en skinkstek, men har tyvärr varit inkompetenta. Detta kommer leda till oförutsedda konsekvenser. Så okej, jag är inte en mästerkock. Stäm mig! Även om den redan var död, så är det här brott mot Jörans rättigheter. Nu är det bara jobbig. Och nej, vad kommer Farbror Junior säga? Antagligen typ. Du kommer till mig på dagen av min dotters bröllop och så gör du så här mot mig. Är det hans födelsedag? Är det inte din födelsedag? Men det är lugnt, grabbar. Jag har en plan. Vi är fortfarande inte i Jönssonligan. Tjus! Det är väl uppenbart att jag inte vet hur man gör en skinksteg. Det borde väl gärna kunna gissa. Jag är ingen mästare. Kan du tysta? Jag tror jag hör honom. Jag tror att jag ser honom. Mina gentlemän! Farbror Junior! Kommer till Kiami! Pizza pasta! Det är att jag inte ens är italiensk. Så vart är din galanta skinkstek, mästerkocken? Skämt åsido, vart är den? Sköt du skinksteken? Wow, du borde bli spådam eller något. Du kommer till mig på dagen av min dotters bröllop. Wow, doktorn, du hade rätt. Tyst! Jag behöver föda doktorn. Du dödade precis en man. Ja, jag vet. Men du vet vad de säger? Släkten är värst! Du dödade din farbror.